Tack ska ni ha och välkomna. God förmiddag. Fredrik von Sterneck heter jag. Jag är vd och koncernchef för Nordic Flanges Group. Den här presentationen som jag ska hålla för er håller jag för investerare och vanligtvis så tar den dryga timmen att hålla. Så det här blir en light-version. Den kommer gå betydligt snabbare än vad den vanligtvis gör. Däremot så har vi tryckt ut den så den finns att tillgå i sin helhet där borta tillsammans med både våran årsredovisning och en bolagspresentation. Det finns materialet också att ladda ner på våran hemsida så ni finner allting där under www.nordicflanges.com. Så jag tänkte kort då presentera oss och det är då jag och våran CFO Mikael Eriksson som är här idag och kommer presentera bolaget. Och som sagt, det blir lite av en speedpresentation eftersom vi har begränsat med tid. Nordic Flanges Group har idag 3 stycken tillverkande bolag. Det är Nordic Flanges AB i Örnsköldsvik. Det är Nordic Flanges Oy i Kronoby i Finland och Feral Components i Kalajoki i Finland. Vi jobbar med internationella bolag, större bolag, OEM-kunder. Vi har gjort om det här bolaget ganska drastiskt de senaste 6 åren därför vi var ett bolag som sålde traditionellt till de stora skandinaviska grossisterna som typ Ahlsell, Dahl, Onninen och sålde standardprodukter. Men marknaden har ändrat sig radikalt i och med att Asien tillverkar väldigt billiga standardflänsar och säljer in i Europa. Så den marknaden finns inte kvar riktigt, men jag kommer återkomma till det. Som sagt, vi har en väldigt liten koncernledning. Det är Mikael och jag och så har vi dessutom då Johan Isaksson som är vår produkt- och marknadsdirektör. Vi har ett litet kontor här i Stockholm, men verksamheterna det är ute på fabrikerna och vi har då som sagt 3 fabriker, en i Örnsköldsvik, en i Kronoby och en i Kalajoki. Och i januari förra året så öppnade vi också ett försäljningsbolag i USA som heter Nordic Flanges Inc. Och det är i Chicago. Och vi har även ett lager i USA för att kunna serva kunder därifrån. Väldigt kortfattat bara historien. Vi kommer tillbaks från 70-talet egentligen från 2 stycken bolag. Rupes var ett rent handelsbolag som tradade flänsar från Asien till de här svenska grossisterna. Och sen hade vi Bohem uppe i Örnsköldsvik som är en smedja som tillverkade flänsar. Det här köpte sedermera upp, introducerades på Nasdaq ungefär 2007 och på den resan har vi varit. Och det vi är på väg nu det är att skapa en metallbearbetande koncern. Vi ska inte bara tillverka flänsar utan vi ska bli en metallbearbetande koncern och jag kommer berätta mer om det på resan. De finansiella mål som vi har satt för den här koncernen är att vi ska ha en organisk tillväxt på mellan 10-15% de kommande 3-5 åren. Och vi ska också ha en EBITDA på någonstans mellan 5-12% de kommande 3-5 åren. Och det här är realistiska mål som vi har satt upp. Vi försöker inte måla upp glädjesiffror utan det här är väl genomtänkta siffror som vi har tagit fram. Om vi tittar lite då mer på affärsmodellen, vad är det vi gör? Jo, Nordic Flanges Group har i sina bolag tillverkning av antingen normala standardflänsar, det vill säga att de följer någon form av internationell norm, till exempel DIN eller ANSA eller så vidare. Det är standardflänsar. Sen tillverkar vi specialflänsar och vad är då en specialfläns? Jo, vanligtvis är det då en OEM-kund, det vill säga alltså en Original Equipment Manufacturer, det vill säga kunden tillverkar en produkt där min produkt behövs i hans produkt. Och då är troligtvis den här flänsen ritad av kunden, därför den kanske har speciella hål eller den har en speciell väggtjocklek eller ett speciellt material. Och den tredje delen som vi gör är rena metallkomponenter. Det vill säga det har ingenting med flänsar att göra utan det är en komponent som är maskinbearbetad i någon form av metall som vi jobbar med. Då kan man kort bara berätta var kan sådana här produkter sättas in. En helt normal standardfläns
kan till exempel sättas in i ett petrokemiverk, på Exxon i det här fallet som vi har. En specialfens, i det här fallet har vi nämnt Equinor, kan vara en produkt som är specialanpassad för ett fartyg. Och rena metallkomponenter, ja, till exempel ABB Motors är en väldigt stor kund till oss där vi maskinbearbetar en rad produkter för dem. Och det kan vara gjutna produkter som vi får gjutgodset från dem och maskinbearbetare, eller att vi så att säga skär ut materialet från tjock plåt, man plasmaskär och sen maskinbearbetar det vidare. Som sagt, våra 3 fabriker, vi jobbar med smide i Örnsköldsvik. Och vi smider rostfritt stål, höglegerat stål och titan i den fabriken. I Kronoby i Nordic Flanges Oy, det är ett gjuteri. Där kokillgjuter vi aluminium. Och Ferral Components är en rent maskinbearbetande industri, det vill säga vi plasmaskär, vi svarvar, vi borrar, vi svetsar etc. Så de 3 olika fabrikerna kompletterar varandra. Om vi ser utvecklingen här längst nere i bild så ser vi att bägge områden utvecklas väldigt väl de senaste 3 åren. På flänsar så ökar försäljningen med cirka 20% per år, och även de andra metallkomponenterna ökar bra i linje med åren som har gått här de senaste 3 åren. Vi får inte glömma att de senaste 5 åren har vi drabbats av en period med covid också, som stannade av affärer ganska rejält för oss. Vart säljer vi våra produkter? Jo, traditionellt så är våra produkter inom industri. Och industri kan vara allt från pappersbruk, petroleum, kemiindustri, all form av industri. Det är traditionellt den typen av industri vi jobbar inom. På senare år så har vi också börjat jobba inom oil and gas. Och vi har jobbat i Norge på oil and gas-marknaden, men sedan 3 år tillbaka så har vi börjat arbeta på den amerikanska marknaden. Och faktiskt varit extremt framgångsrika på den amerikanska marknaden. Vi har gått från 0 kronor till 51 miljoner kronor i omsättningen på 3 år. Och därför öppnade vi också ett bolag i USA. Amerikaner de vill gärna handla från ett amerikanskt bolag. Det ska ha en amerikansk adress och det ska sluta på ink helst. Och det är en förutsättning att kunna göra bra affärer i USA. Sen har vi faktiskt inga anställda i USA. Det är jag och min produkt- och marknadsdirektör som sköter affärerna i USA. Men det bryr sig inte amerikanerna om. Huvudsaken är att det finns en bra adress där. Motorer och byggnad och konstruktion är andra viktiga delar. Jag nämnde till exempel ABB Motors, är en stor kund till oss i Ferral Components i Finland. Tittar vi då på hur vi säljer våra produkter. Traditionellt som sagt, eftersom fabrikerna och tillverkningen är här i Norden, så började naturligtvis affärerna i den här koncernen med nordiska kunder och framförallt som sagt grossistledet. Man jobbade sig ut i Europa och som sagt de senaste 3 åren så har vi då gått in i den amerikanska marknaden, och där skulle jag vilja faktiskt förtydliga en sak. Den amerikanska marknaden är gigantisk. Vi har än så länge koncentrerat oss på Texas och Oklahoma, där finns det mycket oil and gas. Och områdena kring Chicago, där vi har en del OEM-kunder. Men man får inte glömma en sak, Texas har ungefär samma storlek som Europa. Så det är en stor stat, och det finns många stater kvar i USA. Och det är därför vi ser med tillförsikt att vi kan hålla de här tillväxtsiffrorna som vi har kommunicerat. Och även här kan ni se att tillväxten under de senaste 3 åren har varit väldigt fin i alla våra delar, och framförallt då som sagt i Nordamerika där vi bara faktiskt har jobbat under 3 år. Vilken kund riktar vi oss mot? Jo, som jag sa, traditionellt var det grossisterna, men när jag kom till den här koncernen för 6 år sedan så hade vi under 10% OEM-andel utav kunderna. Den är idag drygt 40%. Och vi vill jobba med dessa OEM-kunder därför distributörerna
de köper egentligen standardprodukter till det billigaste priset de kan få och sälja till standardapplikationer. Vi kommer inte kunna konkurrera med det, så vi ser egentligen inte Asien som en konkurrent på det sättet. Utan vi har riktat in oss på OEM-kunder. Vi har även distributörer, men då är det riktade distributörer. Till exempel distributörer i USA som säljer mot oil and gas. Eller distributörer som jobbar mot den marina sektorn, etc. Vi har agenter som jobbar för oss, framförallt i Frankrike och i USA har vi en agent som hjälper oss som sitter i Dallas. Och vi säljer också en liten del direkt till slutkunden. Den här bilden ska jag bara stanna vid väldigt kort och den visar bara hur vi ser konkurrensen. Så jag har sagt, jag kan inte konkurrera med Asien. De tillverkar produkter så billigt så att vi har svårt att till och med köpa råvarorna för det priset. Så vi ser inte dem som våra konkurrenter, utan konkurrenterna har vi här i Europa. Och nere i det vänstra hörnet har vi en rad italienska bolag som smider stål och tillverkar flänsar. Men de gör det i väldigt stora kvantiteter och de gör det billigt, men de har väldigt långa leveranstider. Tittar vi längst upp till höger så finns ett belgiskt bolag som heter Hertikant, ett jättefint bolag. De har specialiserat tvärtom. De gör väldigt, väldigt små serier på otroligt kort leveranstid och tar gruvligt bra betalt för det. Vi har positionerat oss någonstans i mitten tillsammans med två andra tyska bolag, Waffen-Schmidt och Maas. Nordic Flanges kan både tillhandahålla kunden korta serier till väldigt, väldigt snabb leveranstid och vi tar bra betalt för det. Men vi kan också erbjuda större serier, fast betydligt snabbare faktiskt än vad våra italienska konkurrenter kan. Så vi kan spela på bägge dessa sidor. Här skulle jag vilja visa då lite grann varför står vi här, varför har vi en emission på gång och så vidare. Jo, det som är viktigt att berätta här, för det första, 2 av 3 bolag i koncernen går riktigt, riktigt bra. Våra 2 finska bolag levererar bra resultat och vi är väldigt, väldigt nöjda med utvecklingen i de bolagen. Det svenska bolaget har brottats med lönsamhetsproblem helt enkelt. Och för att då se på kurvan här nere så ser man att det är en rejäl dipp i EBITDA, framförallt då i det svenska bolaget 2023. Och det som hände var att under första halvåret så gick alla 3 bolag väldigt, väldigt bra. Vi hade en otrolig orderingång och vi tjänade pengar. Vi hade en bra halvårsrapport. Sen fick vi möjligheten att ta en exceptionellt stor order till den amerikanska oil and gas-marknaden. Den var dock till låg marginal. Men vi tog ett beslut tillsammans med styrelsen att ta den här ordern för att skapa oss ett namn på den amerikanska oil and gas-marknaden och komma in i den. En sån här stor order tar någonstans 3-4 månader att leverera ut och det som tyvärr hände just då var att stålpriserna fluktuerade något helt ofantligt. Vi hade alltså skillnader på uppåt 20% i stålpris inom en vecka. Och det gjorde tyvärr att vi hade gjort ett par misstag. Vi hade inte förhandlat fram rabatterna för den här stora ordern i reella kronor utan i procent. Och vi hade inte bundit offerten till ett specifikt pris. Det gjorde tyvärr att vi tappade 6 miljoner på den här ordern. Samtidigt så var det så att under hösten 2023 så dämpades hela marknaden. Konjunkturen vek sig i hela Europa och vi hade räknat med att få in ungefär 7 miljoner mer i marginal från den europeiska marknaden under hösten. Så tillsammans utgör det här ungefär 13 miljoner kronor. Och det slog naturligtvis väldigt, väldigt hårt mot Nordic Flanges i Örnsköldsvik. Det vi då gjorde var att se till att de misstagen som begicks med den ordern absolut inte kunde hända igen. Idag är vårt offertförfarande helt annorlunda. Offerterna är bundna till ett materialpris och vi har dessutom förhandlat om med våra leverantörer så att det här misstaget ska inte kunna hända igen. Och vi ser också att i Q4 var NFAB tillbaks på den bruttomarginal som bolaget ska ha. Så de felen är så att säga reparerade. Vi gjorde också då en större omorganisering av NFAB, en riktigt tuff sådan. Och den kommer spara cirka 13 miljoner på årsbasis.
Tillsammans slår man ihop den där i 26 miljoner kronor. Så det kommer ge en otrolig skillnad nu för 2024 redan när vi ser hur marknaden ser ut. Och besparingarna genomfördes under december och kostnaden togs också under föregående år. Så de har slagit in direkt redan 1 januari så att säga. Ungefär 9-10 miljoner kronor i rena personalkostnader. Och under årets lopp kommer ytterligare 3 miljoner kronor i effektivisering slå in i bolaget. Väldigt kort. Tittar man på världsmarknaden för flänsar så räknar man med en ökning på ungefär 6,7% från 23 till 28. Vi har de senaste åren ökat med 19,4% och då undrar man vad gör ni som är så bra att ni kan öka med 19,4%? Jo, det vi gör är att marknaden är så gigantisk när det gäller flänsar. Så vi skulle, även om vi körde fabriken dygnet runt, inte ens kunna tillhandahålla flänsarna för Sverige. Det är en sån stor marknad vi talar om. Och det gör att vi kan inrikta oss på specifika kunder som ställer väldigt höga krav på kvalitet och leveranstider och vårt tekniska kunnande. Och där finns det väldigt mycket marknad kvar att ta. Jag vill bara kort nämna 3 viktiga delar som vi ser. Det ena är risk mitigation och det är så idag. Alla stora internationella bolag har i princip dual sourcing, det vill säga att man hämtar produkter från 2 ställen. Och vi har en fördel att vi sitter i Europa, vi kan hämta vårt material här från Sverige, vi köper från Outokumpu och från Aleima. Och det gör att kunden ser att de har en säker källa i Europa, även om de skulle handla någon annanstans i världen. Vi har kommit väldigt långt i vårt ESG-arbete. Och de stora koncernerna, de är på frammarsch väldigt mycket när det gäller ESG. Och i USA är de faktiskt häpna över att vi har kommit så långt. Vi har redan vårt ESG-arbete ute på vår hemsida. Och stora koncerner som det nu är ABB eller Emerson eller vad de nu må heta, de kommer inte ta leverantörer i framtiden som inte har sitt ESG-arbete på plats. Och vi ligger i framkant redan där. Och den tredje delen som jag vill poängtera, det är att vi ska vara en partner till våran kund. Vi är inte bara en leverantör av en produkt, utan vårt tekniska kunnande hjälper våra OEM-kunder. Dels när de ger oss en ritning för att kunna förklara för dem att den här skulle vi kunna göra lite annorlunda fast till ett billigare pris. Är materialvalet rätt etc. Och då binder vi upp kunden i ett samarbete. Vi blir en partner tillsammans med kunden. Och i princip alla de stora OEM-kunder vi jobbar med idag, det är ett partnerskap där vi hjälper kunden. Nu tänkte jag kort lämna över till Mikael Eriksson för att berätta lite siffror och sen så ska jag runda av när Mikael har tagit siffrorna. Yes. God förmiddag, Mikael Eriksson, CFO. Om vi då snabbt ska bara ögna lite hur de sista 3 åren har sett ut, så var ju Fredrik inne på tillväxten, knappt 20%. Det här är ganska jämnt spritt i bolaget, men det som sticker ut på upp- och nedsidan, det är ju den medvetna, om man nu kallar det så, minskningen på distributörssidan, och det har med marginal- och lönsamhetsaspekter att göra. Och det som sticker ut på uppsidan är ju naturligtvis då USA som har expanderat en hel del. Om man tittar trendmässigt även på kostnadssidan, så har vi ju då lyckats sänka kostnads som andel av omsättningen med ungefär 10% de senaste åren. Givet de här förändringarna som Fredrik var inne på, så är det något vi ser, utan att sätta någon siffra på det, att den trenden kommer att fortsätta. Vi kommer nämna också i den här nyemissionsförfarandet, så kommer det ske en viss konvertering av lån, vilket vi då räknar med, även om räntorna har gått upp och så vidare, så ser vi en potential till att sänka finansnettot framöver, givet att lånen minskar och kapitalstrukturen förbättras. Och
En annan faktor som är värd att nämna är, om vi nu tittar de senaste 2-3 åren här, så vi har alltså expanderat omsättning med 40% men lyckas hålla working capital, det vill säga rörelsekapital som kundfordringar, leverantörsskulder och lager, och framförallt på grund av ett ganska intensivt lagerarbete, i princip flat. Så att, och det tror jag inte är supervanligt, att öka omsättningen med 40% och hålla working capital mer eller mindre oförändrat. Det är också något vi jobbar vidare på löpande, och då har med optimering av lager och i förhållande till order och prognoser och så vidare att göra. Om man bara kort nämner lite om investeringsnivån, så har vi i samtliga bolag investerat relativt mycket de senaste åren. Vi hade väl en lite outdated maskinpark stund här och var. Och vi har väl legat på ungefär, det var den vi skulle titta på, någonstans 10-15 miljoner de senaste åren. Vi har även, om man säger passat på, men vi har väl också utnyttjat investeringsbidrag och har liksom tagit det beaktande för att få till lite extra uppstuds i investeringsdelen i det svenska bolaget. Vad vi ser framåt, så kan man väl säga att om man ska ha någon form av känsla för det här, så har vi sagt att vi ska inte investera mer än avskrivningsnivån framöver. Och vi har ju som sagt då investerat relativt mycket de senaste åren. Om man tittar på lite working capital-utvecklingen, så vet kanske de flesta att det var ju lite... Världen har inte varit rätlinjig de senaste 5 åren riktigt. Om man tittar på här uppe på net working capital, så ökade det under en period, och det har med, alltså vi fick safea eller ta hem lite extra material, och det har också med ganska kraftiga prisökningar på råmaterial och sådant att göra, och det tror jag inte vi är ensamma om. Men för att kunna leverera under en period så var vi tvungna att ta hem lite extra för att råmaterial etc. Sen har vi löpande bearbetat ner det här då, tillbaks till goda nivåer, om man säger så. Om man tittar på skuldstrukturen, så är ungefär, om vi tittar på, om vi justerar för de här IFRS-justeringarna, så har vi väl ungefär 48 miljoner i skuld. 36 av det är bankrelaterat, och här är det, som vi var inne på nyss, det kommer ske i samband med nyemissionen en konvertering av vissa lån, samtidigt som kapitalstrukturen kommer förbättras. Fredrik kommer gå in på lite mer vad det ska användas till. Men i korta ordalag ser det ut så här. Yes. Så, tack. Då ska jag bara kort, jag har presenterat Mikael och Johan. Vi har också Anette Hansson som är vår CFO i Finland, som rapporterar till Mikael. Det är vi som sitter i ledningen för Nordic Franchise Group. Jag vill också presentera vår styrelse, som är en otroligt kompetent och erfaren styrelse. Jag är väldigt, väldigt glad att få jobba med den här styrelsen. Bengt Engström, vår styrelseordförande, har en gedigen bakgrund inom internationell och svensk industri. Han har varit på Bofors, han har varit på Sandvik, han har varit vd för Duni, han har varit på Fujitsu, och hans senaste operativa roll var att vara Europachef för Whirlpool. Idag ägnar sig Bengt åt styrelsearbeten, och för närvarande vet jag att han är i vart fall styrelseordförande för 4 stycken bolag på First North. Ola Karlsson är en otroligt duktig herre när det gäller produktion. Han har haft väldigt tunga poster inom Nobia, han har varit på CTEC, han har varit på Munters etc. Hans kunskap när det gäller produktion är faktiskt helt fantastisk. Caroline Talsma, det är våran ekonom i styrelsen. Bakgrund både från Handels och från KTH, är verksam idag själv som vd i ett bolag, men besitter en riktigt tung finansiell kunskap.
Och sen har vi Jonas Hellström som är nära knuten till Bronsstedet och PG Gyllenhammar, jobbar tillsammans med dem och är en fantastiskt duktig analytiker. Och jag är väldigt glad att kunna säga att vi har en engagerad styrelse som hjälper oss och jobbar med oss och ger oss goda råd och tips. Och som sagt, det är mycket kunskap som ligger i den här styrelsen. Nu har jag ganska kort om tid kvar, så jag ska bara kort berätta vad ska vi göra med denna emission. Jo, en första del är att lätta på, helt enkelt, som Mikael var inne på, balansräkningen. Så ungefär 30-45% av det kommer vi använda för att lätta balansräkningen. Working capital, ungefär 30-45%. Nu vet jag att det låter motsägelsefullt, därför Mikael sa just att vi har jobbat ner working capital så vackert. Och det ska vi fortsätta med. Men som jag sa tidigare, vi köper vårat stål absolut i största utsträckning från Aleima och från Outokumpu här i Sverige. Och väldigt många kunder kräver stål av EU-ursprung. Alltså har vi det stålet till det. Men det finns en rad kunder som säger att det är inte lika viktigt att stålet kommer från EU. Så länge produkten är smidd och bearbetad i EU. Det är det viktiga. Så vi har under föregående år funnit en leverantör utav stål i Indien. Och den här leverantören är för det första faktiskt godkänd som leverantör av en rad utav våra riktigt stora globala OEM-kunder. Men vi gjorde också en gedigen audit hos den här tillverkaren eller stålverket i Indien och har godkänt dem som leverantör till oss. Varför behöver vi då öka working capital? Jo, det är så när man köper från stål i Asien så måste man lägga en deposit till att börja med, vanligtvis 10%. Sen måste man lägga ungefär 30-40% när det lastas på skeppet. Sen ligger tyvärr det här på en båt ganska länge tills det kommer till oss. Därför binder det kapital för oss. Men när den landade kostnaden, vill säga när stålet är hos oss, ger det oss en otroligt bra konkurrensfördel för de kunder som inte kräver EU-ursprung utav stålet. Så där kommer vi använda det till. Och sen är det så, från Indien kan man inte beställa 10 ton. Man måste beställa lite större kvantiteter om det ska löna sig att ta hem det. Vi kommer använda en del av det här till investeringar och vi har också 10% sagt rekonstruering. Det handlar egentligen mer om den stora omstruktureringen är gjord. Så de kostnader är tagna, men det handlar om att flytta om i fabrikerna, göra de mer effektiva fabrikerna. Och det drar något kostnad och det kommer vi använda de här pengarna till. Den här listan ska jag faktiskt inte gå in i detalj, därför det kom en helt ny lista här i veckan. Och listan har jag sett har ändrat sig ganska mycket, så den aktuella listan från Euroclear ser inte ut så här idag. Så jag lämnar den bilden okommenterad. Det enda jag kan säga är att Peter Gyllenhammar i form av Bronsstedet fortfarande är koncernens största ägare. Och jag och våran styrelseordförande tillhör de topp 12 också. Och jag kan säga att när det gäller den här emissionen så är den garanterad redan idag till 71%. Och det är både Bronsstedet, det är naturligtvis våran styrelseordförande och jag själv kommer garantera hela våran aktiedel i den här emissionen. Jag har full tilltro för den här emissionen. Tvärtom, så jag skulle vilja säga att ni har en väldigt god möjlighet, därför den här aktien är extremt undervärderad just nu. Jag tror att börsvärdet, om jag tittar på igår, var 11,8 miljoner kronor. Då har vi 3 fabriker, varav 2 är extremt lönsamma. Med hela maskinparken och allt vad som är till, ni förstår, det motsvarar icke alls värdet på den här koncernen. Jag ska hoppa över sammanfattningen. Den här delen finns här i det här häftet som jag har lagt ut till er. Vi kommer komma ut med vår kvartalsrapport för Q1 den 17 april. Och samma dag går IM:et ut för den här emissionen också. Och ni ser här datumen, 17 april som sagt Q1 och teckningstiden ligger då någonstans mellan den 17 och 26 april. Och den 3 maj räknar vi med att kunna komma med ett pressmeddelande och berätta vad emissionen gav för någonting.
Men vi har en väldigt dedikerad ägarstruktur och en väldigt dedikerad management som är med i den här emissionen. Och där tror jag faktiskt att jag rundar av. Tack Fredrik och Mikael. Tack. Ja, just det. Ja, du var ju inne på det, men lite kommentarer där om kursen och värdet. Jag tog faktiskt ut en lista på 135 tillverkande bolag på price sales ratio. Och vem av 135 bolag hade lägst price sales? Ja, det är nog vi. Ja, just det. Så det är klart, får ni ordning på det så är det här världens fynd helt enkelt. Det är nästan otroligt. Sen har ni ju också bäddat på det och kanske, det ser ju allt, är lätt att säga efteråt, men det ser ut som om Kina har tryckt till er ganska rejält och att ni inte har fått upp priserna, och sen hade ni den här stora affären 2023 då. För det är klart att får ni ordning på er som specialtillverkare så ska ju price sales, de flesta i den tabellen ligger ju mellan 0,5 till 1,5. Ju... Som jag berättade tidigare, redan i Q4 så var framförallt NFAB, det är det bolag som har haft lönsamhetsproblem. Då var vi tillbaks på den bruttomarginal där bolaget ska ligga. Och nu kan jag tyvärr inte säga någonting om Q1, men som sagt den 17 släpper vi den. Men vad vi kan titta på då är den här katastrofaffären, dåliga starten på den stora affären i USA, om jag uttrycker mig så. Är den tillrättad nu eller ligger den och tickar? Nej, den är helt tillrättad. Den är utlevererad och som jag sa, vi har vidtagit alla de åtgärderna, och det var ju just att vi tog en affär till en låg marginal, och den typen av stålfluktuation som vi hade just den perioden, det har vi aldrig sett tidigare faktiskt. Stålpriserna har legat relativt fast under lång tid, och helt plötsligt i den här perioden så var det enorma fluktuationer. Men som sagt, det har vi åtgärdat både i offertförfarandet, i förhandlingar med våra stålverk så att inte det här kan hända, och affären är utlevererad och klar, så den är historia så att säga. Men vi fick ett väldigt gott renommé, kunden var extremt nöjd med våra produkter. Faktor 2 är ju den här, ni har gjort ett sparpaket, gällde det bara Örnsköldsvik? Ja, som sagt de 2 finska enheterna går väldigt bra. Ja. Men Örnsköldsvik, där var vi tvungna för att se till att det här bolaget måste leverera vinst. Det är ett fint bolag och det ska vara ett vinstdrivande bolag, och därför införde vi det här omstruktureringen. Och som sagt... du får hejda mig eller du får låta bli att svara om du inte kan, men det sparpaketet, det brukar ju kosta en del att sjösätta en sån där sak. Kommer det under 2024? Nej, eller är det? Kostnaden är tagen. Så den är tagen under 2023. Så hela det sparpaketet är genomfört och kostnaden tagen under 2023. Just det. Du gjorde det ju lite enkelt för dig ändå. Du sa att Kina säljer enormt billigt, så de kan vi inte räkna som en konkurrent. Nu travesterar jag lite grann. Men ser ni att det finns en bra plats för er, och var är den i så fall? För det låter som att är det miljonserier eller 100 000 serier? Jag vet inte vad en stor serie är. Men finns det plats för er som en kvalitetsleverantör med högre pris bredvid Kinas stora volymer? Ja, absolut, 100%. Och som sagt, det jag säger, i Asien vill jag säga, inte bara Kina, utan det är framförallt i Kina, Indien och till viss del också Vietnam tillverkar man stålflänsar i smedjor till otroligt låg kostnad. Dels så har de till stor del subventionerade stålpriser. Och naturligtvis personalkostnaden går inte att jämföra med Sverige. Men det har ju också, vi har investerat så otroligt mycket de här senaste åren. Och investeringarna är dels att uppgradera de maskiner vi har, men framförallt också att automatisera. Därför en maskin kostar lika mycket att köra här som den gör i Kina. Det är personalkostnaden som är dyr. Så ju mer vi automatiserar, ju mer konkurrenskraftiga blir vi. Men kineserna säljer stora volymer billiga flänsar till stora grossister.
Vi riktar in oss mer på krävande OEM-kunder som vill ha något speciellt. Antingen i materialet, att det inte bara är helt vanligt standardstål utan kanske ett höglegerat stål eller titan. Eller så att säga i produktens utformning, att den är avancerad, den är svår att tillverka, tajta toleranser etc. Där kommer vi till vår rätt och vi kan ta betalt för det. Vi börjar få lite tidsbrist så vi Ja. kör lite så här klapp med korta frågor och korta svar, Ja. Fredrik. Ja. Väldigt kort fråga då. Vad hände 2022 när kursen dök med 90%? Ja, jag ska säga det. Jag önskar att jag kunde svara på det. Därför att det är så få aktier som byter hand där. Jag vet en gång när kursen dök, jag kommer inte ihåg, var det 30%. Då visade det sig att 4 000 kronor hade bytt ägare. Så tyvärr är det en för dålig omsättning i aktien som gör... Det här var ju tydligt. Början på 2022 så dök den 90%. Ja. Och sen har den ju varit ganska flätt. Att den har dykit Ja. när den är nere i några ören. Om det dyker då 30-40%. Det är ju en helt stor skillnad. Absolut. Jag ska komma med ett inlägg där. Nordic Flanges är i ena änden på skalan. Nu tittar jag på Avanza. Det var 410 aktieägare. Och det betyder, det brukar vara, då kanske ni har 600 eller 500. Där. Ja. Någonstans där. Vi pratade om Oncopeptide som har 27 000. Så då, med de siffrorna blir det åka av om någon bestämmer sig för att göra någonting. Ja. Alltså det blir tunt neråt och även så uppåt då. En detalj bara om emissionen. Lånekonverteringen, ligger den inom de 27 miljonerna eller utanpå 27 miljoner? De ligger i de 27 miljonerna. Okej, och hur stor del är det? Mikael, vad är det? 11-12. 11-12 miljoner. Mm. Om det görs till fullo. Det får vi se. Någon som vill ha sista frågan till Nordic Flanges? Har ni en separat koncept där? Ja, exakt. Vi finns här under kafferasten också och kan svara på Pierre mer har frågor. just köpt hela bolaget. Ja. Stort tack för att ni lyssnade. Tack. Tack Nordic Flanges. Tack Fredrik Mikael.